Jag trodde aldrig att en yngre man skulle bli kär i mig. Jag heter Lina. Jag är 35 år gammal och arbetar som sjuksköterska på en liten vårdklinik. Mitt liv har alltid varit enkelt. Varje dag hjälper jag patienter, ger medicin, rengör sår och försöker få människor att känna sig trygga. Vissa dagar är väldigt svåra. Jag står upp i många timmar och ibland arbetar jag nattskift. När jag kommer hem värker mina ben och mina ögon känns tunga. Men även när jag är trött älskar jag fortfarande mitt arbete, eftersom det får mig att känna mig betydelsefull när jag hjälper människor. Jag bor ensam i en liten lägenhet nära kliniken. Jag har aldrig brytt mig särskilt mycket om mode eller smink. För det mesta bär jag enkla kläder och sätter upp mitt korta hår innan jobbet. Ärligt talat har jag alltid tyckt att jag ser vanlig ut. Jag trodde aldrig att män skulle lägga märke till någon som mig. Därför slutade jag tänka på kärlek för länge sedan. På mina lediga dagar brukar jag besöka min pappa på landet. Han är gammal nu och behöver hjälp med matlagning och städning. Vi tillbringar lugna kvällar tillsammans, dricker te och pratar om livet. De stunderna får mig alltid att känna lugn. För ungefär ett år sedan hände något oväntat. En ny läkare började arbeta på vår klinik. Han hette Alex. Han var yngre än jag, kanske runt 31 eller 32 år gammal. Det första jag lade märke till hos honom var hans lugna leende. Han verkade vänlig, inte stolt som vissa läkare jag hade träffat tidigare. Självklart blev många sjuksköterskor genast intresserade av honom. De pratade om hans utseende och hans vänliga personlighet. Jag brydde mig inte om det. Jag tänkte att en man som han ändå aldrig skulle lägga märke till mig, så jag fortsatte att fokusera på mitt arbete som vanligt. En eftermiddag blev kliniken extremt stressig. Patienter fortsatte att komma och alla var pressade. Jag bar papper och medicin från ett rum till ett annat när någon plötsligt talade bakom mig. Lina, du ser trött ut. Låt mig hjälpa dig. Jag vände mig om och såg Alex le mot mig. Jag skakade snabbt på huvudet. Nej, det är okej, sa jag. Jag klarar det. Men han tog försiktigt några mappar ur mina händer. Du behöver inte göra allt ensam, sa han. Hans ord stannade kvar i mitt huvud hela dagen. Efter det började han prata med mig oftare. Varje morgon hälsade han varmt på mig. Under lunchraster satte han sig ibland bredvid mig och frågade hur min dag hade varit. Först kände jag mig nervös eftersom jag inte var van vid den typen av uppmärksamhet. Men långsamt blev allt naturligt mellan oss. Jag märkte att han lyssnade noggrant när jag pratade. Han kom ihåg små saker om mig, som vilket te jag tyckte om eller historier om min pappa. Det överraskade mig. De flesta människor glömmer sådana små detaljer. En regnig kväll efter jobbet väntade jag på bussen utanför kliniken. Mina skor var blöta och jag kände mig utmattad.
Då stannade en bil bredvid mig. Bilrutan rullades ner. Det var Alex. Är du fortfarande här? Frågade han. Kom, jag kör dig hem. Först tackade jag nej artigt, men han log och sa: Det regnar alldeles för mycket. Säg inte emot mig. Jag skrattade lite och satte mig i bilen. Mjuk musik spelades tyst medan regnet slog mot rutorna. Av någon anledning kände jag mig lugn när jag satt bredvid honom. Vi pratade under bilresan. Inte bara om arbetet, utan också om livet, familjen och barndomsminnen. Det kändes lätt att prata med honom. När han släppte av mig tittade han på mig och sa mjukt: Se till att du vilar ikväll. Den lilla meningen rörde mitt hjärta mer än jag hade väntat mig. Efter den kvällen blev vi ännu närmare varandra. Ibland tog han med kaffe till mig innan mitt arbetspass började. Ibland promenerade vi tillsammans efter jobbet. Ibland satt vi bara tysta tillsammans i sjukhusets kafeteria och på något sätt kändes även den tystnaden varm. Sakta men säkert började mina känslor förändras. Jag började le oftare. Jag började känna mig glad inför jobbet eftersom jag visste att jag skulle få träffa honom. Sedan, en helg, frågade han om jag ville äta middag med honom. Jag blev chockad. Ingen man hade bjudit ut mig på flera år. Innan jag träffade honom stod jag länge framför spegeln. Jag bytte kläder 2 gånger eftersom jag var nervös. Men när Alex såg mig log han direkt. Du ser vacker ut, sa han. Vacker. Det ordet stannade kvar i mitt hjärta. Under middagen skrattade vi och pratade i flera timmar. Jag glömde alla bekymmer och tvivel som jag vanligtvis bar inom mig. Senare gick vi långsamt tillsammans genom de tysta gatorna. Plötsligt tittade han på mig och sa: Du vet, jag tycker verkligen om att spendera tid med dig. Mitt hjärta började slå snabbt. I det ögonblicket insåg jag något viktigt. Ibland kommer kärleken tyst in i ditt liv när du minst väntar dig det. Och ibland är personen som ser din sanna skönhet den du aldrig hade kunnat föreställa dig ens skulle lägga märke till dig. Under en tid kändes allt mellan oss varmt och enkelt. Jag började le oftare. Till och med de långa arbetspassen på kliniken kändes inte lika tunga som tidigare. Bara att se Alex varje morgon gjorde min dag bättre. Men en eftermiddag hände något som förändrade allt. Han bad mig sätta mig med honom i ett av de tomma rummen på kliniken. Hans ansikte såg allvarligt ut och det gjorde mig genast nervös. Rummet var tyst. Alex tittade på mig i några sekunder innan han började prata. Det finns något viktigt jag måste berätta för dig, sa han mjukt. Min mage knöt sig plötsligt. Vad är det? Frågade jag. Han tog ett djupt andetag. Jag är gift.
För ett ögonblick trodde jag ärligt talat att jag hade hört fel. Du är gift, upprepade jag tyst. Han nickade långsamt. Ja, jag kände mig helt stel. Mitt huvud blev helt tomt. Under all den tid vi hade tillbringat tillsammans hade han aldrig pratat om någon fru. Han hade aldrig nämnt någon annan kvinna. Han hade ingen ring på handen, ingenting. Jag tittade ner på golvet eftersom jag plötsligt inte visste vart jag skulle titta. Jag visste inte, viskade jag. Jag vet, svarade han. Jag borde ha berättat det tidigare. Hans röst lät full av ånger, men mitt bröst kändes fortfarande tungt. Varför berättade du inte? Frågade jag. Han var tyst en stund innan han svarade. För att jag inte ville förlora det vi hade. De orden gjorde mer ont än jag hade väntat mig. Sedan började han förklara sitt äktenskap. Han sa att saker och ting var svåra hemma. Han sa att de knappt pratade med varandra längre. Enligt honom levde de som främlingar som delade samma lägenhet. När jag är med dig känner jag mig lugn, sa han. Jag kan vara mig själv med dig. En del av mig ville tro honom. Men en annan del av mig kände obehag. Något inom mig viskade tyst. Det här är fel. Jag ställde en fråga till honom. Vet din fru om mig? Han skakade snabbt på huvudet. Nej. Det enda ordet fick mitt hjärta att sjunka. Den natten kunde jag inte sova. Jag satt ensam i min lägenhet och tänkte på allt han hade berättat. Jag fortsatte att ställa samma fråga till mig själv om och om igen. Om han redan har någon, varför gör han då det här med mig? Jag kände skuld trots att jag inte hade gjort något med avsikt. De följande dagarna blev smärtsamma. Alex betedde sig normalt på jobbet. Han log fortfarande mot mig. Han tog fortfarande med kaffe ibland. Han pratade fortfarande vänligt. Men inom mig kändes allt annorlunda. Jag kunde inte längre slappna av i hans närhet. En helg åkte jag och handlade i en stormarknad nära centrum. Platsen var full av människor och högljudd. Jag gick långsamt med min kundvagn när jag plötsligt hörde ett bekant skratt. Mitt hjärta stannade nästan för en sekund. Jag vände mig försiktigt om. Det var Alex. Och bredvid honom stod en kvinna. Hon var lång och elegant med långt mörkt hår. De stod nära varandra, pratade och skrattade naturligt. Jag gömde mig genast bakom en annan hylla eftersom jag inte ville att han skulle se mig. Sedan tittade jag tyst på dem på avstånd. Och ärligt talat, de såg lyckliga ut. Inte obekväma, inte distanserade, lyckliga. Alex log mot henne på samma mjuka sätt som han log mot mig. Det gjorde mer ont än jag hade väntat mig. Jag mindes allt han hade sagt om sitt olyckliga äktenskap. Men paret framför mig såg inte olyckligt ut alls. Plötsligt kände jag mig dum.
Mitt bröst kändes tungt och jag lämnade snabbt stormarknaden utan att köpa något. När jag kom hem satt jag tyst på min säng länge. Jag tittade på min spegelbild och viskade: vad håller jag på med? För första gången insåg jag att den här situationen långsamt förstörde mitt lugn. Innan jag träffade Alex var mitt liv enkelt och fridfullt. Nu var mitt huvud fullt av förvirring. Nästa morgon på jobbet kunde jag knappt koncentrera mig. När Alex gick mot mig och log som vanligt kände jag smärta i bröstet istället för glädje. God morgon, sa han varmt. Jag svarade tyst utan att titta länge på honom. Några minuter senare sa jag till honom att vi behövde prata. Han märkte genast mitt allvarliga ansiktsuttryck. Senare satt vi tillsammans i ett litet tomt kontor. Tystnaden kändes tung. Jag såg dig igår, sa jag till slut. Hans ansikte förändrades direkt. I stormarknaden. Han sänkte blicken. Du var där med din fru, fortsatte jag. För ett ögonblick sa han ingenting. Sedan suckade han tyst. Det är komplicerat, sa han. Jag kände frustrationen växa inom mig. Du sa att ditt äktenskap var kallt, sa jag. Men igår såg ni lyckliga ut tillsammans. Alex gnuggade nervöst sina händer. Ibland ser människor lyckliga ut på utsidan, svarade han. Det betyder inte att allt är verkligt. Jag lyssnade, men mitt hjärta kände sig inte längre lugnt. Sedan tittade jag rakt på honom och ställde frågan som hade gjort ont inom mig i flera dagar. Om din fru visste allt om oss, skulle hon fortfarande le på det där sättet? Det blev en lång tystnad mellan oss. Jag tittade på Alex och mitt hjärta kändes tungt. En del av mig brydde sig fortfarande djupt om honom. Men en annan del av mig visste att den här situationen gjorde mig illa. Till slut frågade jag tyst: vad är det du egentligen vill? Han såg förvirrad ut ett ögonblick. Vad menar du? Frågade han. Jag tog ett djupt andetag. Jag menar, vad försöker du göra? Vill du stanna hos din fru eller vill du något annat? Han svarade inte direkt. Den tystnaden gav mig redan en del av svaret. Efter en stund tittade han ner och sa tyst: jag vet inte. Att höra de orden gjorde mer ont än jag hade väntat mig. Jag nickade långsamt. Det är problemet, viskade jag. Han tittade på mig med trötta ögon. Jag vill inte förlora dig, sa han. Jag kände tårarna byggas upp i mina ögon, men jag försökte hålla mig lugn. Men kanske har du redan gjort det, svarade jag. Han flyttade sig lite närmare mig. Du är viktig för mig, sa han. Men inte tillräckligt viktig, svarade jag tyst. Rummet blev tyst igen. Sedan sa jag till slut sanningen som jag hade gömt för mig själv. Jag vill inte leva så här längre. Han såg chockad ut. Vad menar du? Jag menar att jag inte vill vara någons hemlighet, sa jag.
Jag vill inte ha halva någons hjärta. Jag vill inte känna skuld varje gång jag ser dig. Alex drog långsamt handen över ansiktet och tittade bort. Jag ville aldrig såra dig, viskade han. Jag vet, svarade jag mjukt, men det gör fortfarande ont. För ett ögonblick sa ingen av oss något. Sedan sa jag något som var väldigt svårt. Jag tror att vi behöver avstånd. Hans ansiktsuttryck förändrades direkt. Avstånd, upprepade han. Jag nickade. Ja, jag behöver tid för att tänka klart. Och ärligt talat, jag tror att du också behöver tid. Han förblev tyst. Du behöver förstå ditt äktenskap, fortsatte jag. Du måste bestämma vilken sorts liv du verkligen vill ha. Han såg ledsen ut, men han argumenterade inte emot mig. Till slut nickade han långsamt. Okej, sa han tyst. Innan han gick tittade han på mig en sista gång. Snälla, glöm inte att du betyder mycket för mig. Jag kunde inte svara. Jag gick bara därifrån. Den kvällen kändes ensam. När jag kom hem satte jag mig tyst på sängen och stirrade länge på väggen. Jag saknade honom redan. Men djupt inom mig kände jag mig också stolt över mig själv. För första gången valde jag mitt eget lugn istället för mina känslor. Senare samma kväll ringde jag min bästa vän Sara. Jag berättade allt för henne. Hon lyssnade noggrant utan att avbryta mig. När jag var klar sa hon mjukt: Du gjorde rätt. Men det gör ont, erkände jag. Jag vet, svarade hon. Ibland gör det rätta beslutet ont i början. Men du förtjänar någon som väljer dig helt och hållet, inte bara när det passar. Hennes ord stannade kvar i mitt huvud i flera dagar. Jag försökte fokusera på mitt vanliga liv igen. Jag arbetade långa timmar på kliniken. Jag besökte min pappa på helgerna. Jag tillbringade mer tid ensam och försökte rensa mina tankar. Ändå tänkte jag ofta på Alex. Sedan, en kväll, ringde plötsligt min telefon. Jag tittade ner på skärmen. Det var han. Mitt hjärta började genast slå snabbare. I några sekunder stirrade jag bara på hans namn. Sedan svarade jag. Hallå, sa jag tyst. Lina, svarade han mjukt. Kan vi träffas? Jag behöver verkligen prata med dig. Vi bestämde oss för att mötas i en liten park nära kliniken. När jag kom dit såg jag honom sitta ensam på en bänk. Han såg annorlunda ut, mer allvarlig, mer trött. När jag satte mig bredvid honom rörde sig den svala vinden genom träden omkring oss. För ett ögonblick sa ingen av oss något. Sedan tittade han på mig och sa tyst: Jag har tänkt på dig varje dag. Alex tittade tyst på mig innan han började prata igen. Jag har äntligen förstått något, sa han mjukt. Jag kan inte fortsätta leva så här längre. Jag blev nervös när jag hörde de orden. Vad hände? Frågade jag.
Han tog ett långsamt andetag och tittade ner en stund. För några dagar sedan pratade jag med min fru. Mitt hjärta började plötsligt slå snabbare. Berättade du allt för henne? Frågade jag försiktigt. Han nickade. Ja. Vi hade ett långt och ärligt samtal. Jag förblev tyst och lyssnade. Det var svårt, fortsatte han. Vi båda sa saker som vi hade gömt under lång tid. Vi insåg att vi låtsades att allt var okej när det egentligen inte var det. Hans röst lät trött men ärlig. Hon blev sårad, sa han tyst. Och ärligt talat, jag mådde också dåligt. Jag visste inte vad jag skulle säga. En del av mig kände lättnad, men en annan del var fortfarande försiktig. Så vad händer nu? Frågade jag till slut. Alex tittade direkt på mig. Vi bestämde oss för att separera. Jag blinkade långsamt och försökte förstå hans ord. Det var inte bara på grund av dig, lade han snabbt till. Våra problem fanns redan innan vi träffades. Att prata ärligt tvingade oss bara att möta sanningen. Vinden rörde sig mjukt genom träden omkring oss. Sedan tittade han på mig igen och sa: Jag vill inte ha fler hemligheter. Jag vill inte ha mer förvirring. Jag vill ha något äkta. Mitt bröst kändes varmt, men jag förblev lugn. Är du säker? Frågade jag. Ja, svarade han. Men jag vet också att jag behöver tid. Att avsluta ett äktenskap är allvarligt. Jag vill inte kasta mig in i ett nytt förhållande utan att tänka. För första gången på länge kändes hans ord mogna och tydliga. Inte känslosamma, inte själviska, bara ärliga. Jag satt tyst och tänkte på allt som hade hänt under de senaste månaderna. Förvirringen, sorgen, skulden, de sömnlösa nätterna. Jag tänkte också på hans fru och hur smärtsam den här situationen måste ha varit för henne. Sedan tittade jag tillbaka på Alex. Tack för att du var ärlig mot mig, sa jag mjukt. Han väntade tyst på att jag skulle fortsätta. Jag bryr mig om dig också, erkände jag. Men jag lärde mig någonting viktigt av allt det här. Vad då? Frågade han. Jag log lite. Jag lärde mig att jag aldrig borde acceptera en relation som får mig att känna mig gömd eller osäker. Han nickade långsamt. Du hade rätt som gick därifrån, sa han tyst. Jag tog ett djupt andetag. Så om vi försöker igen i framtiden, fortsatte jag, vill jag att det ska ske långsamt, inga lögner, inga hemligheter, ingen förvirring. Det är precis vad jag vill också, svarade han direkt. För första gången på många veckor kände jag mig lugn inombords. Inte uppspelt, inte nervös, bara fridfull. Vi stannade kvar i parken tills himlen långsamt blev orange av kvällssolen. Sedan reste vi oss tillsammans. Det här avskedet kändes annorlunda än de andra. Det fanns ingen smärta mellan oss den här gången, bara förståelse.
När jag gick hem ensam tänkte jag djupt på allt som hade hänt. Innan jag träffade Alex trodde jag att kärlek bara handlade om känslor och romantik. Men nu förstod jag något större. Äkta kärlek behöver också ärlighet. Den behöver respekt. Och ibland är det rätta valet inte det lättaste. Jag insåg också något viktigt om mig själv. Under lång tid trodde jag att jag var för vanlig för att bli älskad på riktigt. Men det var aldrig sant. Jag behövde inte förändra mig själv för att förtjäna kärlek. Jag behövde inte tävla med andra kvinnor. Och jag borde aldrig acceptera att bli bara halvt älskad av någon. Och den kvällen stod jag framför spegeln igen. Men den här gången såg jag på mig själv på ett annat sätt. Inte med tvivel, inte med sorg. Jag log mjukt och viskade. Jag är tillräcklig precis som jag är. Och för första gången på väldigt länge så trodde jag verkligen på det. Tack så mycket för att du tillbringade din tid med mig idag. Och tack för att du lyssnade på den här berättelsen ända till slutet. Jag hoppas att den här berättelsen hjälpte dig att slappna av, förbättra din svenska och njuta av karaktärernas resa. Det här är Swedish Tales och vi ses igen i nästa berättelse. Ta hand om dig.